det visar sig att den här din kille då, han slår deras gemensamma barn. If that's the case, then I'll take that up with the person. But I mean, and what did the kid do? What did the kid do? That's the biggest question here. Profanity? Is it profanity? Did it make a mess? There's levels to this, you know? Det här är vardagsfilosofiska rummet. Vi säger hej till våra fucking gäster Cassandra Klaskov och Jonathan Rowley. What up? Det är rätt, hon har redan börjat. Om inte det räckte med en blatte, hon behöver två stycken för det där nu. Kör till dig, Anna. Vad pratar vi med engelska? Inget. Hej Cassandra och Jonathan, ni känner väl varandra rätt bra, kan vi väl börja med. Yes. Vi är typ familj. She's kan man the väl godmother säga. Of my oldest child. Oh. Mm. Din bästis är gift med Jonathan. Exakt. Mm. Jag kommer kalla dig Jonathan. Oh no. Yes, I will. Everyone does it. Men jag kommer slänga in what up. Oh, Jonathan. Thank you. To make me feel at home, that makes yes, up for it. Yes, balance yes. it out. Varför heter du Cassandra? Men vet du, jag har ingen aning. Jag skulle heta Sandra och sen när jag kom ut ur mor, då sa pappa att det var så ett vanligt namn och då la han till då Cass. Innan Sandra. Blev Cassandra. Men alltså, ingen förstod ju vad jag hette. Det var ju så jätteexotiskt namn när jag var liten bebis. Det var ju så här, alla bara Alexandra, Sandra. Men normalt sett så är det ju så att vi kommer ju ställa er liksom, ska vi förklara, frågor. Ska vi förklara vilka de är? Har vi, ja, har vi gjort det? Det tycker jag vi också ska göra. Cassandra, du är poddare, influencer, gammal P3-medarbetare, eller hur? Det stämmer. Jonathan, du är komiker, du har en podd, du är militär. Not anymore. Nej, men du har ju ändå en väldigt stark militär aura. Oh, thank you. I think. Varsågod. I think. Är ni redo för första dilemmat? Ja. Jag vill bara dubbelkolla. Visst, Jonathan, du är helt okej med svenska, va? Jag behöver inte ta det. Du fattar all svenska, du bara gillar att svara på engelska. Right. I just, it's förstod better for everybody du if I vad speak. Jag sa nu? It's better for if everybody, if I spoke English. Men better. Du förstår svenska. Det gör jag. Det gör mig så glad, annars hade du fått åka rakt ut. Jag kan absolut inte översätta det här till engelska. Okej, I get it. Okay. Ännu viktigare för dig då, Jonathan, att du lyssnar riktigt jävla noga. Och även du, Cassandra. Jaffan. För att nu kommer det. Brummen är alltså ett annat ord för röven. Brummen, ja. Okay. Du är en riktig storsnusare och efter att nyheten om danskarnas sätt att snusa har nått dig, det vill säga att de stoppar in prillor både där fram och bak i brummen och under förhud och ibland i muttis, så blir du sugen på att testa. Du tar din sista prilla och går in på toaletten. En halvtimme senare blir det total panik i ditt sällskap som är ute på krogen tillsammans. Allas snus är slut och din bästa kompis är så pass beroende av tobak så att det är på en sjuklig nivå. Bästisen gnäller och kvider. Bästisen är alltså hon som är gift med Jonathan. Då. gnäller och kvider och sprider en negativ energi och du inser att om du bara går in på toa, plockar ut prillan ur brummen och ger den till din bästa vän, så kommer ni alla ha en toppen kväll tillsammans fortsatt. Å andra sidan, det är inte jättetrevligt att ge en prilla från brummen till en vän, men hen behöver ju inte få veta vart den varit, så att säga. Så, vad gör du, Cassandra? Får jag bara säga att det är varken jag eller Johannes som skriver. Nej, okej, jag undrar verkligen vem det var. Jag tror det är Elinor faktiskt. Brummen också. Hon är helt sjuk i huvudet. Wow. Jättegullig, god, kompetent, duktig på alla sätt och vis. Men helt sjuk i huvudet. Nej, men jag tycker, det här tyckte inte jag var något svårt. Det skulle jag väl aldrig göra. Nej, du är väl inte galen heller? Nej, precis. Jag tror det skulle vara svettigt att svara på frågor här. Ja, men det kommer. Det man börjar mjukt med brummen. Man börjar lite mjukt med brummen. Ja. Jonathan, brummen alltså, the ass. Yeah, I get it. The fact that snus is like brown when it's used too is like just like you can really get away with this. But I'm gonna go with no on this one. I would actually go and buy somebody snus if I need it to keep from digging one out of my butt. Men det märks också att ni har haft alldeles för bra vänner. Alltså så här, om ni har haft riktigt taskiga vänner, alltså du vet, när man jävlas med varandra, då hade man ju tagit chansen att göra detta.
Nej. Alltså jag jävlas med mina vänner, men kanske inte med avföringsrester. Nej, okej. That's what the we black Americans would call white people shit. That's what white people do to each other. Fall asleep and start fucking with each other like that. We don't forget I'm black. We don't do that shit. Somebody will kill you if you en gång med min kompis some poop snooze. Dan hade däckat, eller om det var Harald, jag hade, det var två killar som vi var kompisar med, de hade däckat på min mammas kökssoffa och så hade vi lagat kaffe med sur mjölk och då tog vi den där mjölken, sur mjölk i kaffe, det blir som en deg nästan, det blir som en gryn och så gjorde vi små bollar av den och så tryckte vi upp den i hans näsa och i öronen och sådär. See? Ah? Är det white people shit det där också? Ja, yeah, yeah. It's Jonathan Rollins on the Shellex Tunnel. Du ska föreställa dig nu att det här är din fru. Okej. Okay. Ja, precis. Fast ni har inte träffats så länge, ni har bara träffats 3 veckor kanske. Okej. Okay. Ja, men du är jättekär i alla fall. Oh, yeah. Ja, hon är jättekär tillbaks. Oh, yeah. Ja, och ni sätter er och ska åka in i den här tunneln. Och precis när ni har liksom lossat ankar, då lutar hon sig fram och så frågar hon: är det en dealbreaker if I save all my toenails in a jar beside the bed? Hallå? Is it a deal breaker? Is it a deal breaker? Yes. No, it's not a deal breaker. Är det en deal breaker ifall hen vill ha tänd taklampa at all times och ingen annan belysning i hemmet? Absolut, jättebig deal breaker. Is it a deal breaker if she can drive a car? But only in reverse. Something wrong with her, yes. En dealbreaker om han gör träningsvideos på Instagram där det vrålas in i kameran om att aldrig ge upp. Har du vaknat? Har du vaknat eller? Har du vaknat? Alltså det finns något sexigt med det, så att jag säger nej, det är inte en dealbreaker. Is it a dealbreaker if she wants if she would like to be involved in Satanism? Yes. Every Sunday. Yes, that's a dealbreaker. Okay. Is it a dealbreaker if she only Other Sunday? Every other Sunday you go to church. And every other Sunday you go to the satanic temple she has built. Oh, well, when you put it that way. Alltså varannan kyrkan. Oh, now, okay. Yes, it's a deal breaker. Är det en deal breaker ifall hen snusar 5 snus åt gången dygnet runt? I Bromman. You should say that after every question. Ja, det är nog det är absolut en deal breaker. Is it a deal breaker if she only refers to coffee as brown bean juice? Yeah, that's a deal breaker. Nej, men det kan det väl för fan inte vara en deal breaker. Brown bean juice? Something's wrong with her. Är det en deal breaker om hen vill att ni monterar er gemensamma säng på väggen eftersom man sover bättre stående? Ja. I Bromen. Is there a deal breaker if she will buy 12 pet snakes who have to sleep in your bed during the winter to not get cold? Nah, that's not a deal breaker. Bra! De är växelvarma, de behöver värmen. Hanna, vill du bara lägga den där raden du brukar lägga? Ja, shut the fuck up and listen. Så. Din kompis har i flera år varit ihop med en person du verkligen inte tål. Det är verkligen en odräglig person på alla sätt och framförallt är det fruktansvärt otrevlig och elak mot din bästa vän. En dag kommer din kompis till dig gråtande och visar en bild där det ser ut som att den här partnern står och hånglar med någon annan på klubben. Men du vet att inte det här stämmer. Du var på den här klubben den här kvällen och du vet med 100% säkerhet att den här suddiga ryggen på bilder är en annan kompis till er. Nu är dock din kompis i ett skört läge och du har chansen att spä på den här lögnen. Ja, oh, det var din pojkvän eller det var din flickvän. För att få din kompis att bli av med den här hemska personen. Mm-hmm. Eller som du tycker är hemsk. Och som är hemsk mot henne också. Mm-hmm. Hakar du på lögnen och säger att det är en breakup på schemat eller säger du som det är? Att du faktiskt är helt säker på att det inte är din kompis partner, Jonathan. I'm gonna say the truth. It's not the friend's boo. Fast den här personen är så elak matter, mot din kompis. Yeah, I'm not messing up somebody's relationship because of that, no.
Aren't you saving the relationship though? In my opinion, they're still with him. They want to be in a relationship. It's not for me to do that. Skulle du aldrig lägga dig i om du vet att din vän blir illa behandlad? Mm-hmm. Kanske inte ljuga, men lägger du dig i då? Säger du till din vän? If I know that it wasn't them, bra. And my friend's not feeling good if they see the picture and then I'm going to contribute to them not feeling good, thinking that their boo is cheating on them? No. I thought you was in the military and stuff. Like, come on, solidarity, America, we are one. There's three core values in the Air Force, and the first core value is integrity first, which is doing what's right even when no one is looking. Okay. So I'm not gonna break my integrity. Men det visar sig att den här din kille då, han slår deras gemensamma barn. If that's the case, then I'll take that up with the person. But what did the kid do? That's the biggest question here. Profanity? Is it profanity? Did it make a mess? There's levels to this, you know? Okej, Cassandra. Jag hade inte ljugit. Men jag hade aldrig heller varit tyst långt innan det här. Alltså, jag hade gjort allt i min makt för att få min vän att break up long before this picture. Så jag hon vägrar. Ja, det är ju det. Och jag kan säga till dig att även om en person Nadia är otrogen... Det är Nadia hon vägrar. Ja, men jag kan säga att även om jag skulle ljuga, eller om personen till och med var otrogen, det var den personen, så betyder inte det att personen kommer lämna den personen. Yeah. Förstår ni? Så det är inte ens ett säkert kort. And what if they find out later that it was a bullshit picture and that you went along with it? Ja, man kanske kommer till dig med den här bilden och bara, det här är droppen. Det här är droppen. Är det här sant? Då går jag. Ja, alltså. Och du har på i ett halvår, Cassandra. Ett halvår. Ja, man kan jobba längre. Okej, jag hade kunnat säga det kan vara han. Det kan du vara. Skulle det. Kunna göra det. Ja. I fuck with you. Mycket bra. Mm. I fuck with you. You don't fuck with me. Vad sa du? You don't fuck with me. Fuck with you too, man. Come on. I fuck with you. Hanna, du är så fucking... Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman, så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då.